Ja, dels så har det ju börjat snöa här under eftermiddagen och frysa på lite. Så någon av olyckorna beror på det. Sen har vi haft ett par sjukdomsfall också som fått till följd att det har blivit trafikolyckor. Det skedde två singelolyckor i Vetlandaområdet under onsdagskvällen. Det var här utanför Sapa Arena som en bilist blev sjuk och körde ner i diket. Bilen fick bärgas och föraren åka till sjukhus. Och så här, i Sjunnen utanför Vetlanda. Där åkte en bil in i en lyktstolpe. Så kraftigt att både lyktstolpen och träd omkring blev skadat. Man hittar bildelar en bit bort från olycksplatsen efter det att räddningstjänsten har städat upp efter kraschen. Vid Sjunnen, det är också oklart varför den olyckan har hänt med den som har kört in i en lyktstolpe. Så stora delar av Sjunnen utan ström för tillfället på grund av detta. Men både vid denna olycka och i Sjunnen är rätt så allvarligt skadade och vårdas på Höglandssjukhuset i Eksjö.